Det är precis som att du är på väg att lätta upp bort med den. Side chest. Sådär, upp med ben. Första gången i tiden. Vart har du en bröd för bandet? Pia på sig. Jag tar stjärten istället, det är roligt. Jag är nämligen klar med benen. Det är kul, han är klar med rumpan också. Alltså, ja, magen, ryggen, det är han. Men det är fan faktiskt. Handgrävt, du kan ha gjort någon gång på 1800-talet. Du kan föreställa dig en sån här gubbar som gräver. Ja. Bättre än. Mm-hmm. Har det gått bra? Nej. Ja. Har ni monter? Nej. Inte? Istället blir bra på nu. Jag tänkte sno allt mer. Whoa, special now. On gym focus.